Riks har tidigare rapporterat om att Socialdemokraterna föreslår att åldern för att byta juridiskt kön ska sänkas från 18 år till 16. Det här är inte första gången som Socialdemokraterna gör utspel i den här frågan. Så sent som 2018 la samma parti fram förslag om att sänka åldern till 12 år för att byta juridiskt kön och till 15 år för kirurgiska ingrepp, helt utan vårdnadshavares godkännande. Man framförde då att det skulle gå citat, “snabbt och enkelt” att byta kön. Men efter hård kritik från bland annat Svenska barnläkarföreningen och BUP på Karolinska institutet backade man från förslaget. Kritiken bestod bland annat i att könsdysfori bland unga har en stark korrelation med neuropsykiatriska diagnoser som exempelvis autism och att man inte bör störa den citat, psykosexuella utvecklingen bland unga. Dessutom är medicinska och kirurgiska ingrepp ofta irreversibla och kan innebära allvarliga biverkningar såsom benskörhet, infertilitet och cancer. En svensk studie som sträcker sig över 30 år har visat att 10-15 år efter ett könskorrigerande ingrepp var självmord 20 gånger vanligare än bland personer som inte har könsdysfori. Det verkar alltså inte som att könsbyte leder till förbättrad psykisk hälsa. Att byta juridiskt kön är såklart inte lika omfattande som kirurgiska eller medicinska ingrepp. Men istället för att uppmuntra könsbyte bland unga kanske man borde ta ett steg åt sidan, låta dem söka sin identitet och prova sig fram som tonåringar gör och låta hjärnan utvecklas färdigt. Snabbt och enkelt i det här sammanhanget är helt galet. Vi vet att tonåringar inte har lika god förmåga som vuxna vad gäller att bedöma risker, kunna styra och kontrollera impulser och ta hänsyn till konsekvenser på lång sikt. Man måste vara 18 år för att rösta och köra bil, 20 år för att köpa alkohol och 25 för att sterilisera sig. Hjärnan utvecklas ända upp i 25-årsåldern och därför har vi åldersgränser för att få göra vissa saker. Så varför används inte samma logik när det kommer till könsbyte? Kanske David Eberhard kan svara på det. Välkommen. Ja, tack. Du är psykiater, författare, debattör med mera. Och du har pratat och skrivit rätt mycket om det här med könsidentitet och könsbyte. Varför tror du att Socialdemokraterna vill sänka åldern och göra det lättare för barn att byta kön? Ja, det bör man ju ställa frågan till dem i och för sig, för det är ju en väldigt märklig uppfattning. För med tanke på att den mänskliga hjärnan inte är färdig förrän vi över 20 års ålder, och att det är väldigt vanligt i tonåren att man har eh, funderingar kring sin egen identitet och sitt eget kön. Det har ju alltid varit så. Men i, om man inte gör någonting alls... så Efter ja, 18–19 års ålder så brukar ju 80–90 eller någonting i den stilen eh, har inte sådana såna funderingar längre, mm. så att det är ju naturligtvis helt oeftertänkt. Mm. Jag, jag kan tänka mig att många inte höjer på ögonbrynet åt det här förslaget. Att byta juridisk kön är inte lika, det är inte ett fysiskt ingrepp som, eh, Nej, fast, som är... Fast, fast det är att följa fast mm. det är att följa med i någon form av det, det, ideologi som mm. bara handlar om att man ska vara en fin människa. Att mm. man, man, man ska, han, allting ska vara tillåtet på ett sätt som gör att det känns lite varmt och fint och gott i magen. Att man är, man är sant inte en bigott, reaktionär gammal stofil som tillhör 1800-talet, utan man känner sig så fin och, mm. och duktig. Och, och det är ju det man har spelat på från den här rörelsen. Mm, så att man följer ju bara med. Och Så sent som igår kväll så togs frågan om ett tredje juridiskt kön upp i TV4s partiledarutfrågning. Flera partier ställer sig bakom det. Vad säger du om att de som är förvirrade kring sin könsidentitet eller identifierar sig varken som man eller kvinna ska kunna tilldelas ett tredje kön? Jag, jag, jag ser inte överhuvudtaget poängen med det. för att Ska man driva den här frågan, på om vi säger så att jag, jag är sanning inte en begått, äh, hemsk människa, ja, då skulle man ju tillåta alla som då hävdar att de är någonting som de uppenbarligen inte är att uh, juridiskt vara det, Jag menar, då är det ju bara fantasin som sätter gränser. Du kan ju tillåta att folk definierar sig som en häst, eller en delfin, mm. eller en skördetröska eller vad som helst. Eller som den här holländaren, i, holländaren som stämde den holländska staten. Han var väl 67 år gammal eller någonting och hävdade att han känner sig och ser ut som en 48-åring, mm. så därför så bör han då juridiskt vara 48 år. Det, det, här är ju, det här är en Monty Python-sketch. Mm. Uh, det, det det, hade du gått 40 år tillbaka i tiden så hade du inte ens John Cleese och gänget i Monty Python de hade ju tyckt att det här är för tokigt. Vi kan inte ta, vi kan ta det här på allvar. Det kan vi inte ens göra en sketch om. De som ställer sig bakom det här hade väl då sagt att det ja, identifierar sig som ett djur eller som ett annat, en annan ålder. Det har ju med biologi att göra, medan kön är mer av en känsla. Alls med biologi att göra. Va, vad säger okay. du om det? <laughs> ja, Mig så har kön med biologi att göra. Mm. Tjejer har två x-kromosomer och killar har en x-kromosom och en y det är väldigt mycket Mer biologi än så blir det inte. Sen kan man ju naturligtvis säga att folk får identifiera sig precis kring... Ja, de får identifiera sig som vad de vill. Det, och, och Det kan man ju respektera om du skulle vilja säga att jag vill att du hädanefter kallar mig för äh, prinsessa. Prins, ja, prinsessa, Sjuårig prinsessa från mm. Japan, så äh, fine. Men, men det, det är lite konstigt också, i, i psykiatrin traditionellt sett, så har man inte hållit på med det här man kallar affirmation. Alltså att man ska bejaka, om någon kommer till mig på psykakuten om jag jobbar där och säger att han är Napoleon så är det ju inte min uppgift som psykiater att säga, ja okej, okay, hej, Bonaparte Utan jag jag, vill ju, jag behöver ju inte provocera den här personen som hävdar att han är Napoleon. Men, men när det kommer till men, kön så jobbar man mer med med men i kön så är det bara det sättet mm. man jobbar, att man så att säga, någon säger att de är någonting och alltså är de det. Mm. Det, och jag vill inte likställa det fullt ut, för det drar det för långt, men, men man måste problematisera att det enda ska vi säga, moraliskt hållbara sättet att hantera det här har kommit att bli att man ska affimera saker som uppenbarligen inte stämmer. Mm. Och Ebba Busch, som företrädde ett konservativt parti, i alla fall i svenska mått, hon tog inte riktigt ställning till det här med ett juridiskt tredje kön men hon sa att det ska gå snabbare och enklare att byta kön, både juridiskt och medicinskt. Vad tänker du om att debatten rör sig åt det här hållet? Till och med från KD Hamman? Ja, jag tycker Det är djupt problematiskt med tanke på en studie som jag hänvisat till flera gånger tidigare, av Mikael Landén och Cecilia Deine, som äh, gick igenom. Det här var ju i sig 2011, och det var ju på den tiden det var lite svårare att byta, ju, byta kön. Eller, ja, det finns ju ingen människa som någonsin har bytt kön. Mm. Äh, det går nämligen inte biologiskt att göra, men man kan ju efterlikna det andra könet. det vill säga könskorrigering då. Och de gick ju igenom alla svenska könskorrigerande operationer sen 70-talet mm. och fann att innan könskorrigering så var det en kraftigt förhöjd risk för suicid. Och det var också skälet till varför man gör det här från början. Problemet var ju bara att efter, de här, efter operation så var ju suicidrisken lika hög. Mm. Eh, dock vill jag förtydliga att det fanns grupper där, där det faktiskt hjälpte. Så det finns grupper där det här är motiverat. Men med, med det som de har visat i den här studien skulle man ju dra motsatta slutsatsen. Det ska vara ganska gedigna, eller mycket gedigen utredning innan, eh, innan man gör en könskorrigerande operation. Och I synnerhet om man har autismspektrumstörning mm. eller någon annan Eh, annan eh, psykiatrisk eller neuropsykiatrisk funktionsnedsättning då ska man vara oerhört försiktig, med det här för man ställer ju till det för människor. Det här är ju, det här är ju ingrepp som innebär att man... Men, folk ser på det här ungefär som att ja det är bara att byta kön, mm. men det, det är <laughs> långt ifrån. det. Man måste göra gigantiska operationer. Man måste stoppa sin egen könsproduktion för resten av livet. Man måste stå på det motsatta könet, könshormon resten av livet. Bara en man måste ta bort skäggväxt, man måste göra bröst... Alltså det, det gigantiska ingrepp det här handlar om. Och Att ta så lättvindigt på det, av någon form av att det känns fint i magen är naturligtvis ren populism. Det är väldigt vanligt att man beskyller folk för populism. Det här är bara populism Men det är en populism som bara vänder sig till en fullständigt extremistisk sekt. Den vänder sig inte till människor i allmänhet. Människor i allmänhet det, det är ju ändå någonting som har hänt här. För Det här är en fråga som har krupit under radarn för folk eftersom folk tycker att ja, människor röstar inte på grund av det här. Man röstar på ett parti för att man vill veta någonting om sjukvård. Man vill ha bra sjukvård, bra vägar bra skolor, lag och ordning, bla, bla, bla. massa viktiga frågor. Och under tiden har den här lilla sekten som kanske består av egentligen kärntruppen en halv procent av befolkningen... Den kanske ökar, då eftersom de är bra på att förmedla sitt budskap. Den lilla gruppen har ju då hijackat, kidnappat, hela den här frågan. Som att man är en elak människa för att, man för att man menar att ja, vi har faktiskt biologiska kön och de är givna från början. Det är ingenting som vi människor kan ändra på. Mm. Så att det här har fått pågå och gro ähm Tror du att det handlar om okunskap och ointresse då, eller handlar det om det här, det här med normkritik, en... att man ska bekämpa normer? Och... Normkritik, folk ute på stan skiter i kritik. Mm. De vill ha mat på bordet, mm. de vill ha låga elräkningar. Mm. Då, då, det här är en icke-fråga. Men det som har skett nu, det är ju när, de här, när det Uppdrag granskning kommer kommer det här att man faktiskt opererar människor under 15 års ålder. tar bort brösten på någon 13-åring, stoppar puberteten i fyra år och hävdar att det är irreversibelt. Jag menar, det faller ju på sin egen orimlighet. Om du har en 12-åring och så stoppar du puberteten i fyra år, då, då kommer du att ha ett 16-årigt barn. Det är inte irreversibelt, rent psykologiskt. det är bullshit. Dessutom har de biverkningar som de påstår att de inte har. Man får osteoporos, man får ett skelett som en, en 80-åring. Det här är alltså läkemedel man ger till sexförbrytare. Mm. Och där, där blir det jättemycket tjafs. Och man tycker det här är fruktansvärt. Hur kan man göra det här mot en, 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 en kemisk kastrering? Men det är, vad de, det är vad de vill göra med våra barn. Mm. Det, det, det är en helt, helt bisarr uh, utveckling att man inte ifrågasätter det och att man då blir sedd som någon form av uh, mörkerman för att man ifrågasätter. Mm. Och det här har ingenting med att, att man skulle vara Nej, för det att har man göra. ganska ofta Det, det, det är ju har ingenting med det att göra överhuvudtaget. Det gäller att ha två tankar i huvudet samtidigt. Det är klart att man uh, kan se att det här är en grupp som har det väldigt svårt i samhället och som man gärna vill hjälpa på mm. olika sätt. Och ett sätt, i, om det är lämpligt, är en könskorrigering. Mm. Men det måste ske efter en extremt noggrann utredning så att vi inte ställer till det för folk. Mm. Och det har ju ökat lavinartat det här med könsdysfori, som det heter, när att man, när, när man, man identifierar sig som inte stämmer överens med sitt. Biologi. Ja, och, det, och Det har um, ingenting med ursprunglig könsstyrelse Det finns ett tillstånd nu som kallas för uh, rapid onset gender dysphoria. Det okay. har ingenting med könsdys sedvanlig könsdysfori att göra. Som ju kännetecknas av att man tidigt i livet mm. ser att man kanske identifierar sig uh, som det motsatta könet. Det här rapid onset gender dysphoria, det är ju ungdomar, huvudsakligen kvinnor, och uh, unga tjejer, som aldrig har sett sig som det motsatta könet, men som efter en lektion i vår genuscertifierade skola får för sig det här. Och det här. är motsvarande, Vi ser ju i psykiatrin, det har vi sett i alla tider, att det går moden speciellt bland ungdomar. För 15–20 år sedan så var det EMO. Alla satt och skar sig. Och sa, den här typen av grejer, det är motsvarande grupp personer som nu inte sitter och skär sig, utan istället vill byta kön. Mm. Och det är inte bara i Sverige som det har ökat, utan i väst i stort. Ja, det, det är särskilt i USA. Det är en extrem translobby, mm. kan jag säga. Jag vet inte om du har sett uh, uh, What is a woman? En dokumentär som kom ut nyligen. Mm, nej, jag tror inte det. Jag kan tipsa att jag och Aron Flam gör en reaktionsvideo. För. Väldigt spännande. Kolla på den. Mm. Eh, amerikanska Abigail Shreer, jag vet inte om du är bekant med henne men hon har skrivit en bok om det här och insåg att upplevd könsdysfori eh, som du säger mycket vanligare bland unga tjejer än bland unga killar. Eh, och att det också är överrepresenterat inom en och samma vänkrets. Om man har en vän som upplever att den har könsdysfori så det är det större sannolikhet att man Precis själv har det. Precis det jag sa, det. det här är moden. Ja. Det, det följer en psykologiska helt normala lagar, kan vi säga. Eller normala fenomen psykologiskt. Det är smittsamt, helt mm. enkelt. Och, och det är klart att ju mer man, man fokuserar på det här från samhällets sida, desto vanligare blir det. Sen är det ju så att det kanske inte hade varit något jätteproblem om det här var en övergående sak, men har man gjort irreversibla operationer eller stoppat puberteten, då har du, då har du förstört livet för de här personerna. Som kanske inte alls fyra år senare, eller sannolikt fyra år senare överhuvudtaget inte skulle identifiera sig som motsatta könet. Mm. Så det är en, en, ett beteende, eller vad man ska säga, som smittar av sig, men hon påpekar också att just den gruppen unga tjejer, de är mer mottagliga för till exempel anorexi, självskadebeteende, det vill säga där man övertygar sig själv om att någonting är fel. Och att man känner ångest Det är ganska vanligt bland unga, unga. Återigen biologi, män och kvinnor skiljer sig åt mm. avseende vissa personlighetsdrag. Och nu är det ju alltid normalfördelat, mm. så att det handlar inte om en enskild individ. Men på gruppnivå så skiljer sig män och kvinnor åt så att kvinnor är mer på gruppnivå ångestladdade, har mer neuroticism, kan man säga, enligt femfaktor-teori, mm. som handlar om våra personlighetsdrag. Och, och där där det är det inte särskilt konstigt då att man är i en väldig hormonell obalans i, i tonåren, nedre tonåren eh, och dessutom har en läggning som är så att säga, ångestladdad eh, hit, försöker hitta yttre orsaker eller någonting att kontrollera. Till exempel matbeteende, eller att skära sig eller i det här fallet då att man tillhör det motsatta könet. Mm. Mm, och... Traditionellt sett är det ju så att transsexualism, som man pratade om förr det är ju något vanligare bland män mm. än kvinnor. Så det här är ju precis tvärtom. Att det är en oerhörd överrepresentation av unga tjejer som vill bli killa. Och som du nämnde tidigare så vet vi ju enligt studier att eh, den psykiska hälsan verkar inte förbättras märkvärt efter en diagnos eller ett könsbyte. Eh, Låtsas man inte om det, eftersom det går emot hela det här projektets tes, eller varför? Men Det här är ju identitetspolitik som har gått det, alltså, det, det en Hela identitetspolitiken är ju en överkorrektion av tidigare orättvisor. Det ser man ju på många områden. Man ser det i, i att man ska överkompensera för att homosexuella var mm. illa och ansatta, då ska man överkompensera. Mm. Och så ska man överkompensera kvinnor att kvinnor vara orättvist behandlade. Och då, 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 det, så att säga, det, det finns inget stopp på det. utan istället för att dra slutsatsen att vi lever i ett hyggligt jämställt samhälle, och till och med oerhört jämställt, samhälle, och vi tar hand om... Det är förbjudet att diskriminera folk, vi har lagstadgade lågstadgat och skydda ska vi säga, grupper som skulle kunna bli utsatta. Men, men istället för att bara nöja sig med att ja, men det är ju jättebra, det här har vi ju faktiskt, alla har lika möjligheter i, i Sverige idag, så överkompenserar man det här och så vill man upprätthålla att det finns någon form av orättvisa som egentligen inte finns. Mm. Och det, där kan man ju säga den andra saken som då har väckt människor, och på det sättet är det ganska bra. Det ena som har väckt människor är ju att vi faktiskt opererar och håller på med de här grejerna vi pratar om idag. Det andra är ju att idag går det ju knappt, att vi, det kommer finnas en tid, nu kanske jag är lite väl eh, domedags, eh, domedagig, men det är ju, kommer bli svårare för tjejer att vinna OS-guld kan jag säga. Uh, uh, och då då växer ju befolkningen. Jag har ju skrivit om det här i många år nu och kommit ut med boken stora könsexperimentet 2018. Men, men jag har ju upplevt att folk bara tycker varför bryr du dig om det här? Mm. Uh, och det är, det är därför att de bryr sig om skola, och sjukvård och vägar. Men det här, är ju, det här är ju, saboterar ju samhället. Om Det vi visste, alla visste, fram till för 20 år sedan det betraktar vi som att nej, det gäller inte gäller längre. Mm. Och, och det är väldigt konstigt. Och, och däremot när vi då ser att ja, vi har transkvinnor trans som vinner... en såg den här simmerskan som var typ fyra, mm. fyra huvud... Det blev ingen debatt av det alls. Nej, men, men det kommer bli den dagen du sitter och tittar på OS och så mm. ser du att det är transerna som vinner. Mm. Transsexuella som vinner alla oskulden det, det är ju en feministisk fråga. För mm. Som kvinna borde man ju tycka att det här är lite konstigt. Här mm. har vi kämpat för att vi ska få samma villkor som männen och plötsligt så förlorar vi allting. Lite... Eller för den delen de här som du sett i USA och England med... med, med uh, med trans, transsexuella män som ska byta om med kvinnor mm. och inte ha, de har sin penis kvar. Mm. Och, och så här och Eller det. i fängelser upple, uppger de att de är kvinnor. Ja, så får de... Som får sitta på kvinnofängelser. Mm. Du hör ju själv, det här är ju en Monty Python-sketch. Mm. Fast en ganska obehaglig Monty Python-sketch. Det är inte särskilt roligt. Nej, det blir lite kortslutning. Men som du nämnde innan så finns det ett samband mellan att man upplever att man har könsdysfori och att man har en neuropsykiatrisk diagnos. Mm. Hur starkt är det här sambandet och hur ska man tolka det? Nu, jag pratade med en expert på det här från Storbritannien och på hennes mottagning så var det 80 procent, men jag kan inte svara för hur det ser ut. Jag är inte välkommen tror jag, till TIANOVA och KID och de här mottagningarna i Stockholm, men, men att det är ett stort överlapp, det mm. kan man säga, absolut. Och vad kan det bero på? Det är, alltså autismspektrumtillstånd det innebär ju att man känner sig utanför och udda. Och annorlunda. Och det är klart att presenteras då förklaringen att anledningen till att du är utanför och udda beror på att du egentligen är fångad i fel kropp... Mm. Det är en ganska tilltalande, tilltalande mm. förklaringsmodell som affirmerar, då, som sagt, bejakar då den här känslan. Så att Jag tycker inte på något sätt att det här är konstigt. att det är så. Däremot är det väldigt konstigt att så många inom min bransch inte faktiskt ställer sig upp och säger Men det här är, nu har vi ett nätverk. Det finns flera prominenta psykiatriker som faktiskt ställt sig upp protesterar mot det här. För det, det är ju... Har man jobbat som jag i 25-30 år i, i psykiatrin så är det ju här det är bara skogstokigt. Mm. Vad bör man göra då, enligt dig, med barn och unga som upplever att de har könsdysfori? Man ska avvakta och se vart var det vägen, för det första. Och man ska uppmuntra... Se, se har det funnits tidigare? Ja, då kommer man in i en bana. Är det här något som kom på några veckor så ska man försöka att eh, på no olika sätt eh, förklara att det här kanske inte riktigt gäller. Det kanske mm. inte är så. Utan du, du, men naturligtvis, jag menar om någon kommer till mig och säger att jag, <hör> jag tillhör det andra könet, det är inte så att jag sitter och bråkar med dem om det. Eh, men, men att därifrån till att fullständigt gå med i det här är ju steget väldigt långt. Stort tack, David Ebrard för att du ville komma hit och prata om det här. Tack så mycket. Det behövs. Och tack för att ni har tittat på Riks.